Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Yeah. Okay. Yes. Nej, men den här videon är ju då i samarbete med Mad Lady. Och med min kod Fanny30 får ni 30. Alltså... Alltså ni får hela 30% rabatt med min kod Fanny30 och är giltig till och med nu på fredag. Och är giltig till och med 13 mars. Så 30% till den 13 mars. Bara på grund av att vi tjejer är bäst. Oh my god. Alltså ofta. Jag älskar att mina grannar står och stirrar på mig genom fönstret. Oh my god, får man inte så mycket så här festivalkänsla? Alltså nej, men jag får ju bara känslan av sensommar. Av den här. Alltså om inte det blir av i sommar, alltså jag kommer liksom... Okej, men om vi skiter i det och diskuterar de här byxorna. Jag tog ju på mig den här tröjan bara för att liksom... Alltså... Ah, alltså fan. Jag har ingen spegel. Vänta, jag kan hämta Sirans. Okej, jag gick och hämtade Sirans spegel. Alltså, tänkte jag seriöst göra det här utan spegel? Men så här ser byxorna ut i alla fall. Och alltså, hur najsa. Nej men alltså, de passade ju mig typ. Alltså, förutom att de var liksom typ, alltså... Herregud, vad stökigt jag har. Okej, om man skiter i att de är typ en meter för långa för mig. Så passade de mig ändå ganska bra. För att de är jävligt stretchiga. Alltså det med liksom någon som är... Alltså någon som är typ smål skulle kunna ha den här. Och alltså de var seriöst assköna. Och jag menar, alltså sensommar i sommar, alltså, this is the shit. Kanske inte det här att vara tillsammans. Okej, vänta. Det där kanske passar bättre till ett par svarta byxor. Okej, alltså jag har ju nog alla Mad Ladies kostymbyxor. Alltså jag skojar inte ens. Men alltså det här var seriöst, de bästa hittills. Ja, om man bara liksom ser in så här. Så passar de ju perfekt. Jag menar, de har liksom fickor också med dragkedja. Okej, ni ska få se i spegeln. Men alltså det här är liksom exakt de kostymbyxor jag letar efter. Alltså perfekt i längden. Alltså ni ser ju bara. Perfekt så här utsvängning. Alltså inte liksom så här för breda och inte för tajta. Perfekt. Jävlar vad nöjd jag är med de här alltså. Sen. Ja. Men alltså jag menar liksom hallå. Alltså jag ska bli... Det är bara att trycka några Karin så är jag snart där. Okej, det här är då mest. Alltså jag älskar deras hoodies. Alltså det är ju för underbart. Och deras tryck.
Jag menar, så bara kolla på det här. Okej, okay, då har vi. Good to know. Jag menar, så kolla bara på det här trycket. Och så vänder det här typ lite så här tunnare material än de andra hoodiesarna jag har därifrån. För de kan bli lite för varma ibland. Det blir lite så här. Men det här var liksom perfekt så här tjocklek. Och så är den typ mörkgrå. Jag menar, den är inte svart. För det ser ni ganska tydligt. Men den är inte grå. Yeah, work it. Varför har du tagit den? Ja, för att jag lånade den. Ja, då får jag ringa tillbaka. Men no shit. Ja, det säger jag. Ja, men jag tänker direkt ha den här i mitt rum. Nej, men jag ser chockad med en sån här spel. Ja, jag ska inte säga. Okej, hur nice? Eller jag ska inte säga så mycket innan. Men de har fått in storlek 32. Så jag håller i summan alltså. Ja. Ja. Okej, nu ser man verkligen inte. Men den har ett lås här. Jag bara, varför får jag inte uppdragskedjan? Sånt här gör mig så jävla irriterad. Nej, skit dit. Okej, de här byxorna är också i 32. Alltså det ser levande. Det ser lovande ut. Hello? Hur nice? Fan vad glad jag blir. Okej, jag byter tröja så kan ni se hela outfiten sen. Fan vad skönt material de har. Okej, eftersom jag har sämst jävla ljus så ser ni ingenting. Men ni ska få se i spegeln. Okej, om vi börjar med byxorna så, alltså, ni anar inte hur glad jag är över att de har fått in mer i 32. Fast de här satt ju liksom, men alltså de satt ju bra. Det ser ju liksom inte ut som att jag har typ tagit min farsas byxor. Och alltså deras hoodies har så skönt material, alltså ni anar inte. Herregud. Vad sned ni är. Jag fattar inte riktigt. Men liksom, den har en så här krok på ena sidan. Men vad menas med det här? Jag menar, det ska ju finnas en krok på den här sidan. Då. Liksom. Va? Okej, vänta. Okej, alltså jag kan verkligen inte styla saker. Vad tycker ni om min outfit? Passar ju perfekt, va? Ser ju knappt. Alltså, undercover. Snacka om man kan så här, smyga med sig saker på bilen, typ. Jag har ingen väska. Vad snackar du? Okej, nej, men den här väskan var ju jävligt snygg. Men där kanske, om jag byter. Så här, nu ser ni den bättre. Alltså, såna här väskor är ju så jävla snygga. Eller, vad tycker ni? Alltså jag har ju hellre en sån här väska än typ liksom en sån här väska.
Nej, den här tycker jag verkligen om. Och så här perfekt storlek. Jag menar, det får plats typ, vadå, mobilen. Och det är allt. Sen fick man med typ någon... Åh! Fan, jag skulle ha haft det här i fredags. Men just det, den vloggen kommer inte hinna... Oj. Den kommer inte hinna ut. Men ni så kommer se min nästa video och fatta vad jag snackar om. Det här var jävligt mycket snyggare. Det var så fett värt att köpa ett sånt här snyggt munskydd. Jag menar, om man ändå ska gå runt med det varje dag. Fan, den är sned igen. Okej, jag måste ju försöka få upp den här dragkedjan. Åh, alltså jag fattar inte! Frida! Frida! Ah, sådär, ja! Det var inget! Strong, independent woman. Jag har varit långare. Okej, om man har den liksom precis som den är, så sitter kjolen så här. Men om man viker ner den lite, för jag menar att den var lite lång kanske, tyckte jag. Men alla tycker olika. Om man viker ner lite så blir den ju så här typ. Och alltså jag älskar den här slitten på sidan förresten. Men tja, Blekinge. Ja, det var det hela. Alltså det var så länge sedan jag gjorde en haul nu. Det var ju typ innan nyår. Eller? Ja, alldeles för länge sedan jag var. Nu måste jag aldrig varit så här nöjd med byxor från Mad Lady. Alla tre passade ju. Ja, alla tre passade ju. Sen den här kjolen, nej jag vet inte. Kommentera jättegärna vad ni tyckte. Jag älskar att höra era åsikter. Ja, den här blev lite snabb för jag har lite bråttom. Men... Tack så jättemycket för att du har kollat i alla fall. Hoppas du tyckte om den ändå. Glöm inte att kolla den Funny 30. Hejdå! Puss puss.